Let's start what we have come into the room to do. Right on. Here goes. One, two, three. Hjärtligt välkomna till denna show som jag står för nu. Anna Serner, vd på Svenska Filminstitutet. Det är en otroligt spännande dag vi har framför oss och jag är otroligt glad också för att vi fyller Bio Victor som har 360 platser. Alla har inte kommit än. Och vi har också en väntelista. Men jag vill också inleda den här dagen med att säga att vi är ju väldigt upptagna med vårt förflutna. Vi har precis Pippi-gate, vi har Tintin-gate, vi har Liten Skär och alla små brokiga gate. Vi har olika gater där vi pratar om vad vi ska sortera bort från vårt förflutna. Och den diskussionen är naturligtvis otroligt viktig. Hur presenterar vi vårt förflutna och hur hjälper vi våra barn och oss själva att förstå i vilken kontext var de här. Hur skrev Astrid Lindgren till exempel Pippi? Igår var jag på konserthuset. Då fick nämligen Wienerfilharmonikerna Birgit Nilssons stipendium. Det är på 7 miljoner kronor. Och de pengarna deklarerade de att de ska låta alla pengar gå till att digitalisera deras notarkiv. Österrike är ju ett land med en väldigt stark musiktradition och musikhistoria. Österrike är också ett land som födde Adolf Hitler. Och de var väldigt tydliga med att vi gör det här för demokratin. Vi gör det här därför att våra noter berättar saker om vår historia. Runt de som har skrivit de här noterna så finns det människor som ibland under till exempel nationalsocialistiska eran hade ett väldigt mörkt förflutet. Och det ska vi inte gömma och det ska vi inte glömma, utan vi ska ta fram det här och vi ska prata om det här så att vi inte upprepar vår historia igen. Och det kändes otroligt starkt att se denna man prata om det. Samtidigt så var det en orkester, jag satt och räknade dem. De var 67 stycken tror jag. Lite svårt för de sitter lite stökigt i raderna så man får inte riktigt det exakta numret. Men jag skulle tro att det var ungefär 67 personer. Stark orkester, varav 6 kvinnor och ingen med en annan hudfärg än det som är det vi förknippar med Österrike. Det vill säga, de har inte kommit så långt i hur vi ska göra framåt. Och det är ju det den här dagen framförallt ska handla om. Hur kommer vi från att ha byggt en historia som är fylld av diskriminering, som är fylld av stereotyper, som är fylld av schabloner och hjälps åt att istället skapa motbilder? För det finns ju sanning i alla bilder, men de kan inte alltid stå ensamma, för det finns så mycket annan sanning som vi inte har varit bra på att ta fram. För att göra det så måste man göra nytt. Att göra den här dagen tycker jag verkligen är att göra nytt. Att skapa en manustävling som vi ska göra är att göra nytt. Ni ska göra nytt. För ni som är här är också filmskapare. Det är också ni som ska hjälpa till att vi gemensamt ska låta oss få se andra bilder än det som är självklart. Och det hela startade med att vi gjorde nytt och det är jag också väldigt stolt över. Och därför är det en stor ära att presentera Baker Karim som vi gjorde nytt genom att anställa. Nu är dagen din. Wow, wow, kolla. Vad kul det är att stå här idag. Det är kul att ni har kommit, så många av er. Intresset har varit rekordstort för den här dagen. Det är kul att se så många krigare i kampen mot dumheten här i publiken. Ni vet vilka ni är, det är allihopa, du vet. Begränsningarna, jag ska inte prata för länge. Men begränsningarna, de är verkliga. Men jag undrar om vi kan prata om möjligheter.
Nackdelar, de hejdar. Men låt oss undersöka fördelar. Inskränkningar, de är konkreta. Men låt oss också söka gemensamt visionerna. Det är vad den här dagen handlar om. För mig i alla fall. Det är inte bara vårt förflutna. Det vet vi ju. Det är precis här och nu. Och jag tror att vi kommer få se och höra en hel del röster idag som blickar framåt och som beskriver och berättar hur viktigt det är att ha visioner framåt, även när det är väldigt frestande att prata om begränsningarna och svårigheterna. De här diskussionerna, de fortsätter, analysen fortsätter, men vi har haft en tid nu där vi har pratat och analyserat under några år här nu. Det är otroligt viktiga samtal som vi har haft och vi kommer fortsätta ha dem. Men idag så låt oss titta på visionerna. Skulle jag föreslå. Jag skulle presentera min co-moderator, om man får vara lite svengelsk. Hon heter Ami Bramesej. Ja, hej. Jag tycker också att det är jättekul att se alla här idag. Det är jättemånga ansikten man känner igen. Det är ett jättefullspäckat schema idag, det vet ni säkert redan om. Det kommer massa helt fantastiska, framstående konstnärer, författare, regissörer, filmmakare, ja, som kommer att delvis visa upp bitar av sina olika verk och få presentera dem själva. Och så kommer vi ha samtal med andra tänkare och skribenter om det vi har sett genom dagen. Så att det händer massa grejer. En sak som jag har fått uppgift att säga är att försöka hålla tiderna när det kommer till pauser. Så att vi hinner med alltihopa. Och vi kommer inte att köra några publikfrågor under samtalen. Tanken är liksom att ni får prata med varandra och medverkande under pauserna. Ni som stannar hela dagen, så kommer det vara ett mingel med musik från Mahoyo, kommer att DJa och mingla här ute. Så då får man också snacka med varandra. Använd gärna hashtag filmrummet om ni delar bilder eller twittrar och facebookar och sådär under dagen. Hashtag filmrummet. Och ja, som sagt, det kommer utlysas en manustävling i slutet av dagen. Så förhoppningen är liksom att ni under dagen känner er så pass inspirerade av berättandet att ni kanske vill berätta er egen story eller någon annans. Vi kommer att ha mer info om det senare. En sak som också händer lite senare idag är ju att vi får besök inflygen. Kanske är det bara för den här dagen. Bara för idag. Hela vägen från Rio de Janeiro så kommer Taye Selassie, författaren. Absolut. Absolut. Ja, hon har varit där och haft ett TED-talk. Och hon kommer hit senare och vi kommer prata med henne också om Ghana Must Go, hennes bok. Och om berättande och så vidare. Det kommer bli grymt. Nu ska vi se om det är någon mer. Jo, just det, så här är det. Ni ser ju att det är lite filmkameror här idag. Det är Utbildningsradion som är här och filmar. Om det är någon som undrar. Och de filmar lite hela tiden. Så det är det som sker. Vi ska dra igång det här. Vi har ju delat in dagen i lite olika överrubriker. Vi kommer att prata om skiftande perspektiv till en början. Vi har bjudit in några som är lite så här praktexempel på just det här med skiftande perspektiv som Baker pratar om, att blicka framåt. Så lite alldeles snart så kommer vi få ta del av en presentation av Afripedia. Men allra först ut har vi faktiskt en poet, Yodit Girmay, som ska dela med sig av en dikt. Yodit kanske vissa av er känner igen ifrån Revolution Poetry, som är ett poesikollektiv, kanske man kan kalla det, en rörelse som skapades av några genius people som upplevde att det liksom fanns ett glapp i när det kom till poesi, till kultur i Sverige. Vilka är det som representerade, vilka är det som får berätta? Och Revolution Poetry, ja, du får liksom representera dem här idag. Så en stor applåd för Jodi. Tack.
Hej allihopa. Som ni precis hörde så heter jag Judith Gurmay. Och jag ska köra en text för er idag. En dikt som jag skrev till pjäsen Marken brinner. Som går på Ungscen Öst just nu. Jag är 19 år. Och jag skrev den här dikten för ett tag sedan. Och jag vill jättegärna dela med mig den för er idag. Tänd ett ljus och låt det brinna. Låt aldrig hoppet försvinna. Det är mörkt nu, men det blir ljusare igen. Tänd ett ljus. Gatlyktor som verkar släckas för tidigt. Innan första stjärnan visat sig på skyn. Så säg mig, vem ska man följa i livet när det är så här mörkt? Bara lampor i blått och rött är här för att belysa. Sirener som låtsas vara gjorda för att väcka människor. De är överallt i skyn och jag kan inte skilja på om de är fåglar eller flugor. Män klädda i mörkt som låtsas vara här för att beskydda. De har ögon i nacken. Blicken är inspekterande, investigerande, frågande. Frågorna är tusen. Så snälla förstå mig när jag ser att ljuset tänder hopp i vår vardag. Glöden för att leva ett syrerikt liv är stark. Men de rika delar inte samma luft som jag. Därför tänds ljusen idag. Därför skrivs berättelser idag. Om 25-åringar som sitter på bänkar. Om barn som inte kan gå ut nian. Någonting är riktigt fel. Därför skriver vi en berättelse idag. Ja, vi skriver historia idag. Pennor som byts ut i tändstickor. Tändvätskor istället för skolväskor. Fordon som bränns upp för varje dröm som rullat iväg. Några dagar av kameramän som härjar kommer aldrig fånga dem som lever i det perspektivet. Det här är vår berättelse för att avskriva verkligheten. Så släng brandsläckaren. Jag hörde historier om att i mitt hemland, jag i mitt hemland, där skriver de berättelser i månljuset. Men det här är mitt hem och i detta land så lever vi en annan kamp. Bär stenar på axlarna från vårt förflutna. Rör oss med tunga steg djupare i tunneln för att nå ljuset. Men vi ska aldrig nå slutet. Min far tog stjärnan från flaggan. Följde den hela vägen till ett kallt land. Likt en vis man, bara för att bli en viss man som blir stoppad på tunnelbanan. En plats som vi många gånger inte delat. Utkanten av staden. Utkanten av paraden. Titta på när andra blir små grodor. Men vi är lejon. Vi må dansa i cirklar, men det är annat. För varje axel ryckslingar jag av mig en sten. Musiken dunkar till en annan takt. Poliser dunkar kroppar tills de lyser i gult och blått. Två färger definierar mig inte. Jag ska inte behöva citera nationalsången för att visa vem jag är. För vem är jag då? När det brann så tändes alla lampor i höghusen. De borde ha tänts i regeringen. Prat om arga män och legister borde ha varit prat om polismän och vår minister. Finns 40 andra viktiga ämnen. 40% människor som finns, men ändå inte. Människor som hänger på en skör tråd, går varken på en väg eller en stig genom livet, inte ens ett skogsnår. Som bara finns där, kanske på en bänk utanför centrum, utanför. Finns inte med i någons planer, idéer eller tankar. Bara en siffra, bara så där. Där, fast ändå inte. Så ska vi verkligen prata om arga män. Bränn. Bränn. Bränn tills det blir till aska. Dags att begrava problemen. En försmak av sommarens traditioner. Försommarens start med andra versioner. Ut med det gamla, in med det nya. Jag kräver förändringar. Det här är vår majbrasa. Jag vill inte se drömmar stympas. Se mitt liv gå genom en linje oavsett färg.
Jag vill inte hoppa på något annat spår. Bli upphämtad av en vit prins på en vit häst. Det ska vara jag längst fram. Jag i en cockpit. Så säg mig, ska man rida ut stormen eller flyga över problemen? Jag sa att jag aldrig ville bli så där. De frågade mig vad jag ville och jag svarade att jag aldrig ville bli så där. Jag ville bort, någon annanstans, bryta mig loss, hålla sig i någon annans famn. I jakten på hopp, det var inte mitt hjärta som brann. Rak rygg, haken upp, starka steg, men åt vilken riktning? Håll upp facklan, snälla led mig genom detta. Jag hittar ingen röd matta. Vakna timmar rida på min vägg. Bibeln är min sagobok. Vackra historier som man inte vet ägt rum. Men ikväll tindrar himlen av 1000 stjärnor. Plocka ut den åt mig, åt oss. Så slipper vi för evigt reppa något tresiffrigt. Öppna dörrar, sparka upp dem. Så länge det inte är min port. Tegaro, Gegano, är vi inte det? Krigare, är vi inte det? Är jag inte det? Svårt att hitta sig själv. Som att vara borttappad i trappuppgångar. Busringar på folks dörrar. Hissar som inte funkar. Ljuset är tänt. Är någon hemma? Jag sa att jag skulle bli en stjärna. Uppväxt som visade tydlig skillnad på drömmar och överlevnad. Vaknar upp på söndagar till kaffeceremonier. Blundar och lev mitt liv genom Instagram-filter. Snälla, ge mig balans. Att inte hata en del för att älska en annan. Jag var gjord för något annat. Du hittar mig inte i skyn ikväll. För jag har tänt ett annat ljus. Tack så hemskt mycket. Wow, wow. Du vet, när man planerar sånt här så vet man inte hur fantastiskt det kommer bli. Och sen ser man det och det är bara wow. Ja, tack så hemskt mycket, Judith. Tack. Jag har lärt mig av någon att om man ska hålla lite föredrag så ska man gärna citera. Och gärna en filosof. Och den franska filosofen Bernard Stiegler lär ha kommit underfund med att om man bor i västvärlden så består över hälften av våra minnen består av bilder som andra människor har producerat. Och inte erfarenheter från våra egna liv. Våra erfarenheter är alltså inte alltid våra egna. Rörliga bilder är så förvillande lika minnen att vi blandar ihop film och verklighet. Ett projekt som jag hoppas kommer skapa nya verkligheter genom nya bilder är Afripedia. Afripedia grundades av Teddy Goitom och Senai Berre. Teddy är producenten och visionären bakom kulturrörelsen Stocktown som bildades 1998. Han har jobbat med dokumentärer, musikvideo, kortfilm och även videoporträttserien Show and Tell från 2011. Senai Berre är regissör och creative director, mannen som stått bakom uppmärksammade kortfilmer som bland annat Blått blod som visades på Tensta konsthall och Liljevalchs. Uttalar man det så? Liljevalchs. Är det någon som vet hur uttalat? Alltså, vi har haft en diskussion. Liljevalchs. Han har även regisserat musikvideor som, till artister som Ison och Fille, Beatrice Ailey, Hjältar mot sin vilja. Jag vill att ni välkomnar varmt Teddy Goitom och Senai Berre. Hej, jag heter Senai.
Jag heter Teddy Goitom. Jag är grundare av Stocktown. Och jag ska berätta lite grann först bakgrunden till hur jag har jobbat med Stocktown. Oh, hallå, här är ni med här nu. Jag ska berätta lite om bakgrunden till Stocktown, hur vi började. Det startade helt enkelt som ett litet kollektiv 98. Där vi kände att vi hade en stor passion kring musik, design, teknik, film. Och vi kände också att det fanns ingen riktig plattform där man kunde lyfta fram nya röster. Så vi ville bli den kanalen där vi kunde dels lyfta fram röster, fenomen och kultur och hitta nya sätt och kanaler att göra det på. Framförallt att nå ut till en internationell publik. Ett sätt för oss att göra det var att anordna aktiviteter som show and tell där folk delade med sig kring klipp som de hittade. Ett annat var festivaler, konstutställningar, fysiska möten där människor kunde träffas och berätta om vad de kände och blev inspirerade av. Ett annat sätt var också att dokumentera vad andra gjorde i andra världsdelar. Vi producerade en musikserie 2002 på Sveriges Television som hette Stocktown Underground, som handlade om pionjärer inom musikscenen, men framförallt också hur man med teknik startade en ny revolution kring remixkulturen. Den här resan fick mig att förstå att det fanns också många andra som också dokumenterade sin scen. Det fanns ingen plattform, men YouTube var inte där. Men något radikalt hände när YouTube kom in 2005. Och det var då vi kände att vi måste göra någonting nytt. Och samla ihop människor som kunde berätta eller framförallt hitta intressanta klipp. Så vad vi gjorde var att vi tog tag i 40 skribenter från olika världsdelar som tillsammans kunde filtrera YouTube-fältet. Men framförallt ge kontexten till vad man delade kring för videoberättelser. Idag så är YouTube, eller Stocktown.com har blivit en stor inspirationskälla för många. Vi har ungefär 600 000 följare och kommer att i slutet av året nå över 1 miljon. Det visar att Stocktown-kanalen har, eller allt sedan vi startade Stockton så har vi velat fånga ny visuell kultur på nya sätt. Men idag så är vi redo att ta steget vidare och göra någonting alldeles nytt. Och det kommer vi göra med Afripedia, och vi kommer börja med att visa en liten kortfilm. Tack. Det här var några av de personligheter som vi har träffat under resans gång. Och som sagt, mitt namn är Senay Berhe. Jag är regissör och driver Stocktown Films tillsammans med Teddy Goitom och Benjamin Taft som är i Vancouver och kan inte vara med idag. Och det vi har gemensamt är att vi brinner för att berätta historier och vi brinner för film. Och jag är också en av medregissörerna på Afripedia-serien, och Afripedia handlar om att synliggöra och lyfta afrikanska kreatörer. Vi insåg att det fanns och att det finns ett behov att berätta just de här typerna av berättelser som ger en annan bild, en mer nyanserad bild av Afrika. Och det hela började 2007 då min kollega Teddy startade ett dokument som vi delade på nätet. Vi delade länkar, klipp, artiklar. Vi märkte att det började dyka upp nya fenomen och kulturhändelser, framförallt i storstäder på kontinenten. Och det här gjorde oss väldigt nyfikna. Så 2009 bestämde vi oss för att dra ner till Sydafrika. Vi märkte att de flesta fenomen och händelserna skedde i Johannesburg. Och vi stack ner dit och vi fokuserade främst på metalscenen. Vi träffade fotografer, modedesigner, konstnärer, graffitiartister och musiker. Och det här resulterade i en pilot, Stocktown South Africa, som det hade som arbetstitel just då. Och den här visades på SVT via Utbildningsradion. Och vi visade även på en hel del filmfestivaler runt omkring i världen.
Och efter den här dokumentären var vi sjukt taggade och ville filma mer. Men det var svårt att hitta finansiering. Vi var runt och knackade på flera dörrar. Och jag vet inte om det var för att det var obeprövat. Och de förslagen vi fick var ofta om vi kunde tänka oss att byta själva narrativet. Att om vi till exempel vi skulle kanske ta ner någon välkänd artist som kunde guida åskådaren. Men det är någonting som vi inte har velat kompromissa på. Och det gör vi fortfarande inte. Vi känner fortfarande att det viktigaste är att kreatörerna själva får berätta sina egna historier. Och som tur var kunde vi finansiera vår nästa resa med kommersiella uppdrag samtidigt. Och då bestämde vi oss för att dra ner till Kenya och till Angola. I Kenya fokuserade vi på filmscenen i Nairobi. Och i Angola fokuserar vi på Kuduro-scenen i Luanda. Och efter den här resan när vi kom hem så blev det här materialet liggande ett tag. Vi var tvungna att jobba med annat. Tills det att Postkodlotteriet och Kulturstiftelsen gick in med finansiering som gjorde att vi kunde slutföra de här två episoderna och fortsätta att filma ytterligare två episoder. Och då bestämde vi oss för att dra ner till Senegal och Ghana. Och i Senegal har jag varit i tidigare själv. Jag har varit där och filmat en dokumentärfilm tillsammans med Teresa Traore Dahlberg som är också här idag och ska presentera sitt nya projekt. Och Senegal är ett fantastiskt land. Dakar ligger precis vid kusten och folk är väldigt avslappnade och vi blev väldigt väl mottagna. Och innan vi stack så märkte vi att det var en återkommande person som dök upp på flera bloggar. Och det var modeundret Sally Rabbi Kane. Sally är modedesigner och har studerat i Paris och nu återvänt till Dakar. Hon driver ett eget klädmärke, SRK. Och hon blandar mycket av sin egen kultur men också en väldigt futuristisk look i hennes klädkollektion. Hon är en väldigt driftig kvinna. Hon är ordförande för ett konstnärskollektiv som heter Le Petit Pierre. Och jag kan rekommendera, om ni åker till Dakar så borde ni besöka det här stället. Det är hur coolt som helst. Det är liksom de främsta kulturutövarna är med i det här kollektivet. Och en annan person som vi fick chans att träffa var stjärnskottet Omar Victor Diop. Som bara för några år sedan bestämde sig att säga upp sig från sitt heltidsjobb och satsa allt på det han brinner för, just konsten. Och det är just de här personerna, såna här personer som vi letar efter när vi är ute och filmar. Och som sagt, när vi gör vår research så ser det fortfarande ut precis som det började. Vi har dokument som vi delar länkar, klipp, artiklar. Och det kan vara från bloggar som exempelvis Another Africa eller African Digital Art. Det är båda två nätverk som dokumenterar och skriver om den samtida afrikanska kulturen. Och det kan även vara så att vi hör någonting hos våra lokala frisör. Eller att vi får något tips från någon bekant som vi följer upp och gör research på. Och vi gör vår research och så fort vi har koll på det så tar vi kontakt med dem vi vill filma och ser till att det här blir möjligt. Men det är inte alltid superenkelt att filma. Ibland krävs det särskilda tillstånd, vi behöver söka visum. Det kan dyka upp massa hinder på vägen, men oftast känns det bortglömt så fort man ser resultatet och man vill bara dra ut igen och filma. Och när vi kom till Ghana så fick vi hjälp av en snubbe som heter Benjamin LeBrow som är musikjournalist och musikproducent. Han driver Aquaba Music och han introducerade oss till en person som har gjort störst intryck i alla fall på mig under den här resan och det är Wiala. Wiala är artist och låtskrivare som kommer från norra Ghana och flyttar ner till Accra. Och hon är en väldigt målmedveten kvinna. Hon berättade för oss att jag tror hon var 5 år när hon bestämde sig för att satsa helhjärtat på det hon brinner för.
Och nu kämpar hon sig fram i ett väldigt mansdominerat yrke i Ghana. Jag tänkte att vi skulle visa ett utdrag ur Wiala-porträttet. Varsågoda. Och Wiala filmade vi under ett par dagar under en 2-veckors period. Och det är just för att det finns personer som Wiala som vi gör det vi gör. Och det är sådana här berättelser som vi vill synliggöra och lyfta. Och i slutet på september nu så lanserade vi Afropedia-projektet. Vi lanserade en kampanjsida, afropedia.com, där man kan gå in och läsa kort om projektet, kan se trailers och se vilka som medverkar i de kommande i episoderna. Och just nu visar vi Afropedia-serien på Kunskapskanalen, Utbildningsradion. Och kväll går Sydafrika klockan 22. Och vi har också fått hjälp av vänner och bekanta att sprida detta via sociala medier, via Facebook och Instagram. Så vi försöker sprida så mycket det bara hinns just nu. Och nästa steg för oss är att utveckla dokumentärfilmen Afropedia. Och som vi bara får stöd härifrån. Och ambitionen med den filmen är att visa kopplingen mellan Afrika och den afrikanska diasporan. Hur kreatörer kan inspireras av varandra över gränserna. Och vi vet att det är en utmaning och process att göra den här filmen. Och att det är väldigt svårt att skildra en hel kontinent som består av 54 länder bara med en handplock full av kreatörer. Men hur kan man göra det här? Hur kan vi efter att dokumentärfilmen har visats på filmfestivaler och dokumentärserien visats på tv-kanaler, hur kan vi fortsätta synliggöra och lyfta afrikanska kreatörer? Det tänkte vi berätta klockan 3 i vår andra del. Och jag hoppas att ni stannar kvar då. Och för de som inte kan stanna kvar så kan ni ta kontakt med oss via den här informationen. Tack för oss just nu. Du fick inte undan. Wow. Så. Filmare. Cool. Jag bara påpeka också, jag ser Nisha här i publiken från Postkodlotteriet som har varit med och hjälpt till att finansiera. Det är kul att se folk här. Absolut. Absolut. Ja, det här är fantastiskt. Alltså en av de anledningarna till den här dagen är att nu i höst så har jag suttit ett år här som långfilmskonsulent. Och jag får ta del av, och jag har fått en massa inskickade projekt och förslag till filmer som handlar om Afrika, afrikaner, afrosvenskar, diasporan. Och enskilt och var för sig så har det här varit berättelser som har känts angelägna. Där någon vill berätta någonting väldigt viktigt för upphovspersonen. När man kliver tillbaks lite grann och tittar på den stora bilden och tittar på, det här är kanske 20-30 projekt. Så har jag upptäckt att bilden är väldigt tydligt skev på något sätt. Det finns en väldigt tydlig idé om vem man berättar om när man berättar om den svarta personen. Det är berättelser om fattigdom och flykt, om korruption och katastrof, om svält och sjukdom och nöd och död. Ytterst är tydligen den svarta personen hjälpsökande. Och när jag var på Cinema Africa förra året, tror jag det var, så såg jag klipp ur Afropedia. Och jag var lite så här, wow, där är det ju. Det är de här, någon, ett brott från det narrativet. Och det var därför jag kände jättestarkt att fan, vi måste föra ihop det här. Vi måste ta upp det här och visa. Det är inte den enda berättelsen som finns. Så att när jag såg Afropedia så kände jag att det här var det fanns ett stort behov för. Hur har ni, vad har reaktionerna varit från ert perspektiv? Filmerna, men lite högre kan. Ja, hallå. Pratar så tyst. Men det har varit fantastiskt bra reaktioner. Alltså vi
Sist så visade jag faktiskt filmen Afro Salon på Söder. Det var roligt. Det var många bra reaktioner. Framförallt för att också vi har fått också mycket ingångar till Ghana via just den Afro Salongen. Men också visade vi den på Afro Svenska Akademin förra veckan. Och det var också väldigt positivt. Men när vi har visat filmerna även i Ghana och Senegal så har vi visat vad vi har producerat i Kenya och Angola. Och de reaktionerna har varit väldigt mycket att wow, är det det här som händer i grannländerna? Vi vet så lite som händer runt om i Afrika. Vi kollar väldigt mycket på vad som händer i modescenen i Paris, i New York. Men vi vet ingenting om att det sker också mycket intressanta saker i Luanda, i Nigeria. Så att det saknas just den kommunikationen också om vad som sker. Så att, ja. Men när ni skapade Afropedia, var tanken alltså hos målgruppen, som ni säger att ni har visat det på Afrosöder kanske och Afrosvenskarnas, men var tanken att man vill att de som tillhör kanske den afrikanska diasporan främst ska känna sig liksom stärkt och inspirerade, eller har man försökt att liksom dela det perspektivet att det också är viktigt för den vita publiken? Jag tror det är viktigt för alla, men jag tror framförallt det är viktigt också för att svenska hitta förebilder som har saknats väldigt mycket. Framförallt också, jag kan relatera till mig själv, när jag växte upp så fanns det inte många förebilder som jag såg upp till, och jag tror att det är viktigt att visa också att det händer också mycket i hemländerna och det händer mycket också runt omkring i Afrika och att det finns andra bilder att se. Och jag tror att som afrosvensk så tar man till sig det, tror jag, mycket starkare. Mm. Men jag tycker det är viktigt också att visa såklart så många som möjligt också. Mm. Men jag tänker också rent visuellt så är ju Afropedia, det är ju sjukt snyggt. Hur viktigt är paketeringen av dokumentären? I know you're the brain behind that. Nej, men vi har fått hjälp faktiskt av Rob Love heter de som har hjälpt oss med den grafiska profilen. Men både jag och Teddy är väldigt, och Benjamin är väldigt designintresserade. Och såklart så vill vi hitta ett eget formspråk med hela paketeringen och så att folk vet vem avsändaren är. Så det har varit superviktigt att hålla en form. Och just för det här formspråket för filmerna, vi har ju en vision som vi ska presentera senare. Och då kan vi berätta lite mer för de som stannar kvar. Ja, hörni, vi ska gå vidare med ett samtal om just skiftande perspektiv. Teddy kommer att stanna kvar, sen jag får sitta och lyssna. Ja, och med oss för att prata om det här med skiftande perspektiv har vi bjudit in Barakat. Där sitter du. Barakat, välkommen på scenen. Barakat Gebrewariat, som har... som har massa olika spännande titlar, men den mest spännande är ju såklart demokratiagent. Barakat sitter med i styrelsen för rättviseförmedlingen, är poet, också en del av Revolution Poetry, och kulturarbetare, statsvetare, journalist, social entreprenör. Vill du säga någonting, något mer? Ja, det är också Maria Sala som ska sitta med och prata, skådespelerska och kulturvetare. Som också är en av grunderna till Tryck, en kulturförening för svarta kulturarbetare och humaniora forskare i Sverige. Varmt välkommen hit. Tack. Och först, vi har ju precis kollat på Afropedia. Hade ni sett Afropedia tidigare? Ja, jag har sett de två första avsnitten. Hur tänker du? Är det tydligt med det här liksom skiftande perspektivet, bilden av Afrika? Det jag känner som är så oerhört skönt som svart svensk är att få se andra svarta på bild, på rörliga bilder. Det är den otroligt... jag tror att jag som alla andra i Sverige som är svarta är så svältfödda på att se svarta människor på bild. Är det liksom att du... jag måste fråga hur du så känner du personligen, att du reflekterar du över det då? Eller är det att det känns naturligt för dig? Eller är det så här, wow, vad många alltså, svarta det är? För att, ja,
Jag själv känner så här, ibland om man kollar så sitter man själv och reagerar på det, vilket sen känns väldigt konstigt. Ja, alltså, jag är född på 60-talet i Sverige, så jag är ju uppväxt med vita som förebilder. Och det är klart att du kan ha vita som förebilder också. Men det blir en markant skillnad att se i stort sett enda svarta hela tiden. Därför att om det är någon gång som är, om det är en svart människa inom, på film eller på tv, så är det en. Och sen så är resten vita. Så att det är ju också någonting som att växa upp i Sverige och vara svart är ju någonstans att du glömmer bort att du själv är svart. Vilket är lite tråkigt. Och därför är det fantastiskt att se, få se Afripedia. Och bara det, alltså den vitalitet som finns i Afripedia. De två första avsnitten som jag har sett. Barakat, du föreläser mycket om bland annat vithetsnorm. Pratar om vithet ofta för en väldigt så här, helvit publik. Ja. Varför gör du det? Varför jag pratar om vithet med vita? Varför pratar man om vithetsnorm? Jag pratar om vithetsnorm med alla som vill lyssna. Men jag försöker alltid sätta det i en kontext. Det handlar ju om demokrati och diskriminering. Vad Afripedia gör, bland, alltså, förutom att hitta en bra balans mellan det estetiska och det politiska. Vilket kan vara viktigt, för ibland finns det en diskussion om ska man offra liksom, estetiken på politikens altar och så vidare. Jag tycker att de gör det fantastiskt, det är otroligt snyggt. Och sen är det att bryta med gängse bild av Afrika. Det är ju en kolonial och alltså, det handlar ju om diskriminerande och demoniserande diskurser. Så att utöver det här med afro med förebilder som är jätteviktigt. Lina Thomsgård som har startat Rättvisförmedlingen, hon brukar berätta om när hon blev så här jättetriggad att fortsätta med det arbetet som vi gör på Rättvisförmedlingen, var att en liten flicka hade sett en helikopterförare som var kvinna. Och efter det så hade liksom hennes bild hade breddats av vad hon kunde bli när hon blev äldre som yrkes. Och tänkte så här, jag vill också bli helikopterförare. Så man ska absolut inte, det är jätteviktigt just att det fungerar som förebild. Men det är också viktigt att komma ihåg att det handlar om att bryta med diskriminerande bilder. Och visa världen för hur världen är. Det är att uppdatera en förlegad och stereotyp bild av Afrika. Det är också viktigt för de som vill turista i Afrika, de som vill investera i Afrika, det är att förstå att man ska drivas av fakta och inte så mycket fördomar. Det känns ju tragiskt på något sätt att man måste bevisa att det finns en afrikansk medelklass som minsann köper mjölk och också går på teater och producerar kultur. Men tyvärr, alltså på sätt och vis så är vi där idag och det, jag tycker det är bra att man breddar bilderna och att visa människor som människor. Jag är uppenbarligen en stort fan av Afripedia. Mm. Ja, just det. Hur ser det ut då? Hur ser visionen ut? Kommer man i mål? Eller hur sker den här processen? Hur ser det ut? Finns det något mål och hur ser det ut? Alltså, det handlar ju om att det ena målet är att få skapa kultur. Mm. Det är viktigt att hålla den bit. Jag ser mig själv som inte bara rasifierad kulturarbetare utan som kulturarbetare. Mm. Och den andra är såklart att jobba politiskt med bilder och narrativ och använda sig av diskursiva medel för att skapa en sån demokratiserad världsbild som möjligt. Så att, alltså jag kom precis från Etiopien för bara några dagar sedan. Jag var i Addis Abeba och den bilden du har av Etiopien i Europa eller i Sverige och den faktiska bilden, det är att vi snackar om dramatiska skillnader. Och jag tror nog att det ligger i allas intresse av att faktiskt få rättfärdiga men också alltså, korrekta bilder. För i någon mening så är det också en form av rapportering, en omvärldsbevakning. Nu känner jag att jag babblar mycket men ni förstår. Så att, det är svårt att veta exakt processen när man är i mål. Men det är på gång. Det är någonting som är på gång apropå skiftande perspektiv. Ett annat som händer det är också maktförskjutningar är det som pågår också. Det här samtalet skulle troligtvis vara ganska otänkbart för 5 år sedan i Sverige. Och idag är vi här liksom. Och det är också väldigt glädjande att vi pratar om möjligheter. Därför att vi alla är medvetna om de hinder som finns och de strukturella problem som existerar. Det är väldigt roligt också att prata att man blir inbjuden som en producent. Det är faktiskt inte särskilt ofta man blir det. Och får prata om sin kulturproduktion och sitt konstnärskap och också diskutera estetik. Det är jävligt, väldigt viktigt. Men Barakat, hur tänker du när du befinner dig i de här rummen och man pratar om normkritik och man pratar om vithetsnorm och så vidare. Hur gör man för att det liksom inte ska stanna där? Att några som har bjudit in dig och så känner man att
att bara det faktum att du var där och den dagen, att det var en stor grej, men att det liksom ska tas vidare, att den här homogena gruppen faktiskt ska förändras. Vad man gör är att man ska bli duktig på att prata om och mätbarhet. Att all utveckling måste mätas. Du ska räkna, du ska mäta, du ska uppfölja. Och allting som vi pratar om hela tiden ska också på något sätt manifesteras eller översättas i så här materiell handling. Till exempel, vi har en mångfaldspolicy där det står alla är lika värda. Alltså gott så. Men det är lite av en plattityd. Vem ser emot det där? Men att göra om de här mångfaldspolicyna till mångfaldsplaner eller vad man, jämlikhetsplaner är bättre ord tycker jag. Mm. För att mångfald är, det är lite sen 90-tal. Och betyder egentligen ingenting. Det är lite väldigt suddigt och luddigt. Men att man ska kunna ha en slags mätbarhet, det är vad jag brukar insistera på i alla fall. Och det är att hur ska vi faktiskt arbeta med det? Då måste du ha en kompass och uppsatta mål. Det jag tycker är jättemärkligt att man har mångfaldspolicy, man har inga direkta, du vet inte exakt vad du ska göra. Mm. Typ 2025 då ska vi ha så här många av det här, eller 2022 då ska det se ut på det här sättet. Så deprimerande svårt behöver det faktiskt inte vara, utan att sätta upp konkreta målsättningar som ska också vara bindande, helst juridiskt bindande och mätbara. Då kommer vi faktiskt komma en bit på vägen. Men jag håller med, alltså varje gång man säger mångfald, så mångfaldsmål, mångfaldskrav, mångfaldsmackan, jag skojar, men då känns det som så här att alltså det ordet är ju superurvattnat, men samtidigt så är det ju dit man vill på något sätt, att liksom mångfalden ska vara representerad. Men hur ska vi förhålla oss till det här ordet mångfald som får oss att så här, typ rynka på näsan, mångfald? Alltså det bästa sättet att förhålla sig till det och inte använda det alls, eller på att säga. Men å andra sidan så finns det där ute och det handlar om att fylla begreppet med värde. Vad menar vi med mångfald? Alltså hur ska vi, när vet vi att vi har en mångfald och allt det här? Mm. Men jag skulle hellre prata om jämlikhet, för det signalerar, precis som jämställdhet, det signalerar symmetri och det signalerar och det implicerar att det finns maktrelationer som behöver rättas till och så vidare. Men att mångfald, det blir det lite så här. Lite såhär kumbaya. Vi har mångfald, men vi vet inte exakt vad det betyder. Ja. Så. När det kommer till, jag får bara fråga, när det kommer till ert skapande, som nu du skådespelare och Barakat och Teddy, hur, när, för du pratar lite grann om att målet kanske är att bara kunna göra sin sak, sin grej. Nu upplever ni att ni liksom approachar, eller att ni kommer till det ni gör med den här politiska medvetenheten? Eller hur kommer ni till, hur kom du till Afropeda? Är det liksom politisk medvetenhet som styr, eller hur ser ni på det? Jag vet inte vem som vill ta den frågan, om den är luddig. Alltså, det kanske finns ju undermedvetet att det politiska medvetenhet, men framförallt tycker jag att det som styr och motiverar mig mest är ju att man blir inspirerad av andra. Mm. Och man ser att det är fler likasinnade som gör samma saker, och varför lyfts de inte fram. Det är framförallt också att ha en mer jämlik blick också, och en kritisk blick också kring vad som sker där ute som gör att man blir motiverad och vill producera mer och lyfta fram andra. Mm. Har det alltid varit svarthet och vithet i dina filmer? Eller? Nej, faktiskt inte. Det har varit mest liksom kring verken och kring personligheter framförallt. Jag tror det visar verkligen, går över gränserna just det. Man pratar om kreativitet, att just det här med färgskalan diskuteras inte så mycket. Men alltså, i de tidiga filmerna som vi har gjort med musikserien, så var det liksom kring japanska elektronisk musik, eller det har varit i Brasilien kring baile funk. Så att det har varit liksom väldigt skiftande vad vi har gjort. Men och musiken känns som att den har funnits där? Eller? Den har funnits där. Mm. Men framförallt om man inte ser kring just, alltså, man pratar om Afrika, så är det väldigt mycket fokus kring musik. Och det är ju fantastiskt. Men just när det kommer till andra konstformer som teknik eller filmskapande eller konst och fotografi, så har det saknats väldigt mycket i mediet. Mm. Men det börjar komma fram, man börjar se mer och mer av detta. Mm. Maria, du har ju som sagt varit med och startat kulturföreningen Tryck. Vad har det inneburit för dig att skapa tryck och vara en del av tryck? Det har inneburit mycket för mig privat. Och yrkesmässigt så har det också inneburit en plattform att kunna dela med mig av de erfarenheter, positiva och negativa, som jag har mött inom mitt yrke.
Också för att knyta an till Bakers tidigare fråga, så är det ju att som svart skådespelare i ett vitt majoritetssamhälle där alla som du möter på din arbetsplats är vita förutom du och städarna, så finns det ju en avsaknad av kunskap. Jag tänker att om du utbildar dig till maskör till exempel, det här var någonting som en medlem i Tryck tog upp för några dagar sedan i en mejltråd. Hon ställde frågan till oss andra att hur var ni för erfarenheter av maskörer och ljussättare? Och där tror jag att alla svarta skådespelare har mött det att du blir gråsminkad. Därför att det finns inte en foundation som är rätt för just din specifika hudfärg. Och där kan man tycka är en detalj, men det är väldigt symptomatiskt för hela ditt arbete som du möter som skådespelare. Det har ju också med ljussättning att göra. Hur blir du ljussatt? Ljussättare ljussätter oftast utifrån vit hudfärg. Eller det som jag nämnde för er tidigare, och som jag också bara behöver få nämna i en parentes. Era myggor som är så att säga hudfärgade. Och det är också symptomatiskt. Så att om vi ska prata om visioner också och vad Tryck har betytt för mig, är det just det att medverka i ett sammanhang, att ha en plattform som jag kan ta spjärn emot. Och det innebär inte att Tryck till exempel är en homogen grupp. Vi är otroligt mångfacetterade och har olika åsikter. Och vi diskuterar mycket och vi är ofta inte överens. Och det är inte endast scenkonstmänniskor och filmmänniskor som är med, utan det är även andra kulturfält som är med. Så att Tryck har betytt väldigt, väldigt mycket för att få ett sammanhang och att inte känna sig ensam i sina erfarenheter, att dela med oss för att bli stärkta. Och därför tycker jag det är bra med separatistiska rum också. Och du, det här med, som du säger, med sminket. Alltså när du dyker upp och så är det liksom sminket blir fel, någon som kanske inte kan sköta ditt hår och så vidare, att du liksom påminns hela tiden om att du är utanför den normen som är i det här rummet. Hur påverkar det dig som skådespelerska? Det jag ska säga också att jag har haft väldigt, väldigt tur med maskörer. Därför att i stort sett alla de maskörer jag har mött har varit fantastiska maskörer. Men jag har också mött andra maskörer. Mm. Det påverkar mig därför att mitt yrke är att vara skådespelare. Mitt yrke är inte att se till att det är rätt foundation eller att någon inte vet hur de ska förhålla sig till mitt hår. Eller överhuvudtaget detta att man gör mig till en anomali. Att jag får reda på att jag skiljer mig åt från de andra. Jag vill vara en skådespelare. Jag är en skådespelare. Men jag är också en svart skådespelare. Men i många ögon så är jag framförallt en svart skådespelare. Vita skådespelare är skådespelare. Men jag är en svart skådespelare. Och jag vill förstås få göra roller som har en hudfärg som är svart. Om det är en specifik erfarenhet. Men jag vill också få göra roller och gestalta människor. För jag har ju valt det här yrket för att jag vill ägna mig åt ett berättande. Och de berättelser jag saknar ju de berättelser som jag möter i mitt liv med mina vänner, min familj och mina bekanta. De berättelserna saknar jag och de berättelserna vill jag se. Så att, Jag tänkte bara fråga dig nu, för det där är lite grann av en sak som man diskuterar när man gör sånt här filmrum. Är det så att när svarta skådespelare exempelvis får scenen som du, man får frågor om politik och att ibland kan det nästan kännas att man, om jag hade ställt dig frågan så här, men hur approachar du dina karaktärer? Att det nästan kan kännas som att, men varför ställer han den frågan? Eller upplever du att det, alltså att, är inte det också en grej nu? Egentligen så borde ju du sitta och prata om skådespel.
och jag borde ställa dig de frågorna. Är det inte det också ett sätt liksom att skifta perspektivet, att börja prata om rollerna? Kan vi komma dit eller är det för tidigt? Det där är både och. Jag kan på ett sätt tycka att jag har mött för lite av det. För lite av en medvetenhet om vad en regissör eller vad en manusförfattare vill säga om att, men vänta nu, det har en betydelse här att jag är svart. Precis som jag kan känna som att jag är kvinna, så har det betydelse att jag är en kvinna i en specifik roll. Och att vi kanske behöver tala om det. Så att jag kan sakna det politiska och ideologiska samtalet snarare, kan jag göra. Därför att det finns också någonting som är att vi låtsas om att det inte finns. Sen kan det insinueras. Men det är någonting som vi alltid måste ta med oss vart det än är. Först måste vi göra allt det här arbetet och sen kanske vi kan prata lite grann. Och sen kanske man kan prata. Ja. Gör, liksom. Ja. Men det som också är att det finns alltid en beredskap i kroppen när jag går in i vita repetitionsrum. Därför att jag vet aldrig vad som kommer att uppstå eller vad som kommer att hända. Det är ju som att om jag är en kvinna och är en ensemble med 10 män så är jag en anomali i det sammanhanget. Och då behöver jag också ha en beredskap, därför att den erfarenheten delas inte med någon annan i det rummet. Och den beredskapen önskar jag att jag inte skulle behöva ha. Men den har du, därför att det sitter i kroppen. Och jag säger det igen, det sitter i kroppen. Ja. Jag tror att den erfarenheten tror jag är alldeles specifik. Mm. Och jag tror att om man inte har mött det så är det nog svårt att förstå. Det sitter i kroppen och det går inte bort. Och du har alltid en beredskap på att du kan få frågor. Eller kommentarer. Även om de är välvilliga. Men jag tänker även också i den svenska filmen att om det är en till exempel svart eller brun person med, så är det ju som att det finns en förklaring till att den här personen är med. Det är inte som att det bara är någon som uppstår, utan då är det liksom antingen så är det en story bakom att någon är adopterad, eller så är det liksom en story om att någonting har hänt, eller så här, blablas, pappa är från Afrika, typ. Hur långt bort tror vi från att det bara kan vara en svart person där, och så bara är det så? Blev du bitter nu? Nej, utan jag tror en sån här dag är väldigt bra för att påminna människor om att hoppa över det där. Jag tror att saker sker ju parallellt också. Det kommer säkert göras filmer där det inte är så. Men jag tror att det kommer att ta ett tag tills det blir vanligt. Tror jag. Det kommer att ta ett tag. Vad säger du, Barakat? Tycker du att, skulle du någonsin kunna kliva in i rollen som kulturskapare och bara lämna det bakom dig? Bara säga, nej men nu gör jag det här. Jag vill svara på frågor om teknik, om estetik, om psykologin. Kan man göra så? Alltså, det är ett existentiellt dilemma. Det är ju som hon sa precis, att vi bor i bruna kroppar och det har politisk betydelse. Det kommer vi inte riktigt ifrån, men om vi nu skulle prata om möjligheter, så är det ju till exempel om vi nu identifierar att det bara görs mikrofon, vad kallas det här nu igen? Headset, förlåt. Om det görs headset som är ritade efter en vit kropp, då kan vi ju faktiskt producera och sälja dem. Och vi gav ut en affärsidé precis. Thank me later. Men sådana grejer, vad jag försöker säga är att någonstans det är i tomrummen som sådana som oss föds. Alltså, är det i de blinda fläckarna som vi ser möjligheter? Jag tror både Stockton och Revolution Poetry och Rättvisemedlingen, alla de här som sysslar med demokratiseringsfrågor, är ju att man ser ett vakuum som institutioner, myndigheter och andra aktörer missar.
Och sen så slår du slag i saken och så blir du en producent. Så att det finns ju, det är liksom någonstans i de tomrummen som det föds nya krafter. Men det slår mig någonting när ni säger så här. För någonting som jag funderar på är att när man har läst biografier på gamla konstnärer eller regissörer eller vad man nu har läst där, så känns det som att konstnärens roll alltid är liksom den utanför. Att ha den här utanförblicken eller att känna sig utanför i samhället, det är konstnärens plats alltid, överallt nästan. Och då undrar jag, nej men för det finns någon, det finns en logik som vi pratar om ibland, och det vi pratar om att förnya konsten. Förnya konsten tycker jag är en taftologi liksom, på något sätt. Det är liksom, förnyelse är väl egentligen vad det är. Den här nya blicken, att kunna se på samhället på ett nytt sätt, är väl vad vi sysslar med när vi gör kultur överhuvudtaget. Det är därför jag undrar, finns det någonting i det utanförskapet som vi tar med oss in och säger att nu bryter vi loss här, nu har vi ett försprång eller en, alltså förstår ni vad jag menar, en fördel av att vi faktiskt har det här i vår kropp. Är det liksom, finns den tanken någonstans? Shit, det var en lång fråga. Det är sån här, det är sån här uppsatsfrågor där man egentligen för fram sin egen ideologi och sen så ber man dem ta upp det. Alltså, vad tycker ni? Håller ni med mig eller? Ni kan bara svara ja eller nej. Det var lite ja eller nej på det. Var det alltså, tänker du på pros and cons att vara ensam? Ja, men jag tycker så här att någonstans så skulle man också kunna sublimera det som vi har. Det som vi har av, inte utav val, vi har inte valt det. Men vi har en blick och vi har ett perspektiv. Och det perspektivet och den blicken måste tas upp som det, för det värdet det faktiskt har. Och värdet, inte bara för att det är politiskt, inte bara för att man känner det politiska, utan faktiskt att det är så alltid konstnärer relaterar till världen. Man skulle inte be Van Gogh, om jag bara tar vilket exempel som helst, att ändra på blicken. Liksom så här. Det är något fel med hans blick på något sätt, in i världen, och det är det som är konst på något sätt. Men det är bara min teori. Alltså, jag ser det som en styrka att växa upp som svart i ett vitt majoritetssamhälle har gett mig verkligen skiftande perspektiv. Mm. Jag har ett alldeles unikt perspektiv som ingen har. Och som konstnär kanske du kan, också människa, så kan du känna dig ensam. Vi är alla ensamma. Men om du är en anomali så är du också ensam på ett annat sätt. Och det kan vara så att människor kan vara rädda för att vara ensamma eller rädda för att rädda för att vara ensamma. Jag är inte rädd för att vara ensam. Jag är inte rädd för att vara utanför. Därför att jag har varit utanför i så många sammanhang, inte utstött, men jag har varit utanför symboliskt och konkret. Därför är jag inte rädd för det, därför att jag har hittat strategier att förhålla mig till det. Och det är något bra för mig. Vad är det för strategier? Att skilja på mina problem och andras problem, till exempel. Vad betyder det? Om du möter fördomar, om du möter rasism, så får jag vara väldigt noga med när jag talar med mig själv om det som har hänt, att detta har inte med mig att göra, detta har med dig att göra. Alltså så verkligen konkret. Sen hindrar det inte att du blir ledsen, till exempel. Kränkt får man ju inte säga längre i det här landet. Men att verkligen vara tydlig, där är du och du är en annan människa, en annan kropp, ett annat psyke. Och att du säger det du gör och att du handlar så som du gör har med dig att göra. Inte med mig att göra. Så. Men Barkat, jag tänker på det du sa utifrån de här headseten, att man då får skapa det och så får man liksom bli en producent. Alltså, då blir det ju nästan som att det är, om man har något sådant nytto, att det blir ett nyttokrav, eller i och med nyttoperspektiv, att man därmed kan liksom hitta sin plats på något sätt. Alltså, inte det, är det inspirerande enbart, eller är det liksom något som kan bli problematiskt? För det låter som ett sådant nyttoperspektiv. Nej, jag menar bara, alltså, människovärdet kan aldrig
alltså, det kan aldrig förhandlas. Du har ett värde som människa, punkt slut. Jag vet att det har varit en diskussion senaste åren där det har funnits åtminstone två fraktioner där de ena menar att vi tjänar på invandringen och andra menar att vi förlorar på det och så vidare. Mm. Alltså jag menar inte alls att instrumentalisera människovärdet, aldrig. Däremot så menar jag, ser du ett glapp eller ett tomrum? Många av oss som är här är ju precis, det är därför vi har börjat existera, att vi gör saker för att ingen annan gör det. Om någon frågar sig, varför finns ni, så säger jag så här, vi finns för att inte ni finns. Och sen är nästa steg, det är ju liksom ansvaret hos skattefinansierade institutioner och myndigheter som har som uppdrag att arbeta demokratiskt. Det är inget att förhandla om, det måste. Och där måste de här institutionerna, vilket jag tycker också jag ser tendenser på, att bli bättre på att finansiera, på att kartlägga, på att uppsöka och för att på alla sätt som det bara är möjligt se till att all resursfördelning sker utifrån demokratiska principer. Idag är det inte alltid så. Så jag menar, jag försöker inte alls lägga sig allt ansvar på individen och jag tycker det är jag tycker det är väldigt viktigt att att alla människor som är diskriminerade eller rasifierade eller som på olika sätt inte har samma tillträde och samma tillgång till offentliga samhällsarenor. Jag vill inte lägga att ni måste jobba politiskt. Jag vet, den här diskussionen har jag vet länge, hur politiserad måste man vara? Jag tycker ibland att det är politiskt nog när bruna kroppar tar plats i vita rum. Det är politiskt i sig. Vad du än berättar för. Så faktum är att, inte för att vara essentialistisk, men att diskriminerar man kroppar så diskriminerar man också oftast perspektiv, berättelser, infallsvinklar, historier och så vidare och så vidare. Så att liksom, det finns ju olika nivåer på det här. Men det föreligger hos de institutioner och myndigheter som drivs av skattemedel att se till att saker och ting sker på ett demokratiskt sätt. Och vi kan bli alltid duktiga. Vi skulle ju prata om möjligheter, så jag tog på mig den här positiva hatten idag. Jag tänkte jag ska inte vara deppig idag, det ska vara glad. Därför jag på mig svarta kläder. Så jag kom hit och tänkte liksom, det här är en möjlighet liksom. Det är en faktisk möjlighet. Och är det så att smink inte passar alla hudtoner, herregud, importera och sälj det. Jag lovar att Åhléns och de här kommer köpa det. Så jag menar bara, det finns ju olika vägar där. Så att, ja, man får fylla i de behoven som finns. Revolution Portrait är ett perfekt exempel. Det uppstod för att det fanns ett socialt behov, att människor var kulturellt svältfödda i miljonprogramsområden. Och vi fyller i salar hela tiden, överallt, på grund av att det här är någonting som människor vill se och höra, för det slår an ton hos vissa målgrupper. Därför att vi berättar deras. Välkomna tillbaka. Det kanske har kommit några nya. Ja, det ser ut som att det är fler här just nu. Välkomna till den här dagen. Vi ska gå vidare och prata om kreativa strategier. Det känns som att vi kom in lite grann på det i det första samtalet. Men vi kommer prata vidare om just det här med kreativa strategier. Och för det har vi bjudit in igen ett gäng regissörer och konstnärer och skribenter som ska få dela med sig om sina tankar kring just det här. Igen en påminnelse till er som använder sociala medier att använda hashtag filmrummet när ni delar bilder och skriver sådär, så att vi kan hitta varandra, så vi ser allting som delas. Så det kommer att vara ett efterföljande samtal, men vi ska börja med att få ta del av en konstnärs arbete, delar av Lulu Cherinet. Är här idag och ska visa tre stycken klipp. Take it away. En varm applåd. Hallå, hallå. Ja. Hej. Hej, jag heter Lulu Cherinet och jag är konstnär. Jag gör inte performance, men jag jobbar med video och installationer. Och då brukar jag tycka om att bygga upp lite andra miljöer för betraktaren än vad vi har här i biografen. Jag jobbar med
att bygga upp bildytor som arkitektur, skulptur. Jag tycker om att skapa något som jag kallar för pingpongperceptionen. Man tvingar på betraktarens ögon att pendla mellan olika bilder. Och, nu får vi gilla läget, för nu är vi i det här biografhelvetet. Så att jag har klippt ihop tre korta avsnitt ur olika verk. Det är tre olika verk. Och det är alltså versioner för biograf. Jag kan säga att de handlar om migration och det koloniala arvet, om kognitionsvetenskap, om integration mellan stat och ekonomi. Men jag skulle också kunna säga att det handlar om kalsonger, tuppar och vita kvinnor. Varsågoda. Wow, vilken häftig. Vill du komma upp? Ja. Ja, men vi kan, eller va? Vi ska ju presentera dem. Ah, ja, okej, just det, förlåt. Det var min microm. Du har rätt. Ja, för vi ska faktiskt fortsätta få se lite mer exempel på, eller hur? Mm. Ja, yes. Vi har två stycken till regissörer med oss idag som ska få presentera sitt arbete. Vi kommer börja med Dani, eller hur? Ja. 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 Sorry, yes. So we're going to switch into English. We have Dani Koyate in the house today, a director that's been working with both theater and film in Italy, Germany, France, and in Burkina Faso, and other countries. And has also directed a lot of long films, Soleil, maybe that you've seen, that had that they showed in Cinema Africa this year. So Dani, you're first up on the stage, and so just stay close. Okej, okay, och Teresa Dahlberg, jag håller på engelska nu. A director, Swedish director, has worked in New York, Stockholm, Burkina Faso. Her film Taxi Sister was awarded and shown all over the world. It's a film where we get to follow female taxi drivers in Dakar, Senegal. Please welcome Teresa Traore Dahlberg. Do you want to start introduce your film? A clip? Do we have a little clip? Yeah. Yeah. Mm-hmm. Do you want to introduce it? Okay. Hello. It's on. I'm very proud to be here with you today. I must say that it's a kind of fiction for me. I am a filmmaker from Burkina Faso. I've been living in Paris for 20 years, but I never been in this kind of situation speaking about black perspectives. So thank you very much. My film Soleil, this little clip is a film about, it's a kind of irony about the history between Africa and Europe. So it's how about the losing of the memory, we used to forget the stories. That's what okay. I can say. Okay. Ska vi rulla? Good. Tack. Teresa som fick komma upp och bara upp och sätta. Där hamnade du. Ja, ska också få visa ett klipp. Eller hur? Mm. Ja. Ja, du får jättegärna presentera själv. Vi kan ta det på engelska om det känns okej. Okay. Ja.
Hi. My name is Teresa, and I did as my final project in DE, I went to Senegal with Senai Berhe and filmed the film Taxi Sister. And that film was about Bourri, who is one of the first taxi drivers in women taxi drivers in Senegal. And I did like an everyday story of her, following her in her work and also at home. And this time I wanted to do something about teenagers. And I grew up in between Sweden and Ouagadougou in Burkina Faso. And I spent my teenage years in Ouagadougou. So looking at the media and the pictures that we see today, like we talked a lot about earlier, and we'll probably talk about it later too, we're exposed to many pictures of war and poverty and disease. And I was asking myself, how is it being a teenager in Ouagadougou today? So I heard about this school for a girls' school for car mechanics, which immediately caught my attention, because this is a school that's based on feministic ideas of women being able to go into jobs that are traditionally reserved for men. But the thing that I found very interesting is that these girls that are there, and they're between 16 and 22, they didn't choose to go to the school themselves. They ended up there because they're dropouts, so they're between chairs in society. Some of the girls are have hyper personalities. Some of the girls come from criminal backgrounds. Some of the girls are teenage mothers. For different reasons, they had to drop out of the public school and start in this school. And that I thought was really interesting, because the movie I did in Senegal was about Bourri, like I said, who chose to go into a male-dominated work and who did this choice as a grown-up woman. And while these girls are still teenagers, and I found it really interesting to see how is it for them to be in this situation in this school. They ended up, I'm still in the beginning of this project. I went last winter to Burkina and I filmed for 1 week, but I spent more than a month just every day in the school, getting to know the girls, getting to know the classes. And then Sophie Winkvist, who's a DOP from, she's working in Denmark, she came and we filmed for about a week. And that's based on that material, we did this teaser that you're going to see now. And then I'll talk a little bit more about it afterwards. Yeah, so out of this group of students, for me, two girls really stood out of the class. It was Bintu and it was Chantal. They're both leaders in the class, but in completely different ways. Chantal is the girl who's the person in charge in the class, that the teachers gave her the permission, how do you say? Ordnings. Ah, for sure. Yeah, she's the one that's in charge in the class. And she's really convinced that this education will give her the independence that she needs. She comes from a very strict family situation. So she just can't wait to get out of the school and to start her working at a practice and maybe one day opening her own practice. But then there's also Bintu, who's not at all as convinced. She skips as many classes as she can. She loves going out. She has a lot of boyfriends and hopes to marry one of them at least one day. So both of them are really intriguing me, and I really wanted to follow them the last year in school, which is now this year. And I also want to follow them the time afterwards to follow what happens in their lives. I think that especially this year is
And of course, the next coming years is a time that's really crucial for a lot of they're in a place in life where they have to take so many decisions about that will shape their adult life later on. So that's why I really want to film right now. And I think that I'm hoping that we'll be going in November probably to film, and also in this winter, and also be there in the graduation to follow them. So it's going to be a lot of going back and forth between Stockholm and Ouagadougou this year. But what I really think is interesting about being a teenager anywhere, but especially in their situation, is that there's so many different voices, and so many people have so much to think about the education and the path that they're walking right now. Because in school, they're very convinced that if, like I said, like Chantal also thinks, if they finish school, they can work, they can be independent. And then they go home, and at home, there's completely different rules where oftentimes there people want them to, or the families that they live in, sometimes the parents are not there anymore, so they live in other families, but they're encouraged to be the perfect housewives, to cook, to clean, to take care of the children, and one day get married. And then they go out in the nightlife, and it's a completely different world with completely different rules, and guys, and pressure of being attractive. And a lot of guys don't think that it's a future wife's job to be dirty and to work with cars and eventually maybe get scars. So within all these voices and expectations, and they're teenagers, they're young, and they have to try to find, like, who am I? Like, what do I want? And that's really what I'm interested about. So I look forward to this. I hope you'll come along the journey. Wow, wonderful. Ska vi bjuda upp Dani? Och så har vi två till som vi bjuder upp. Lulu. Vi ska också presentera en till person som ska vara med, Valerie Tjejune Backström, som också är med oss här, skribent, som är en av grundarna till Rummet, som jag kan tänka mig att många här inne har kollat in. Om ni inte har gjort det, Rummet, jag tror att hemsidan är rummet.se. Ja, Rummet. Vi ska prata om det här med kreativa strategier. Vi kommer ta det på svenska och där ni får svara på engelska helt enkelt. Ja, grymt. Vi kan börja med dig, Dani. Du håller på med ett projekt just nu som heter Banjul. Vill du berätta lite om det? Jo. Just det, ni får ha mikrofoner. Yes, I'm learning Swedish, but I'm not enough good to speak for the moment. I'm sorry about that. But I'm coming from a French-spoken country and I'm speaking English. So, okay. Banjul is my next film, and I'm very proud to make it here in Sweden, because I've been living here for 7 years now, and yes, I am making a film with a kind of Swedish perspective, in my Swedish perspective. And it will deal about identity, and yes, it will take place in Gambia and in Sweden, I hope in Malmö. What can I say now? When we first met, it was over this film Banjul, and you pitched it to me. And one of the things that I found super interesting and exciting about it, that it was the simplest pitch I have ever heard. It was a very, very simple pitch. The story was clear somehow. How much can you talk about the film and your process of finding your stories, and how do you find clarity? Yes, it's difficult to be simple. Yeah. what can I say? All my
inspiration comes from my own problems. Means that this question of identity is my own everyday life problem. Because now I'm speaking English to you, and I am an African coming from a storyteller family, griot. I'm a griot, and I'm pretending to defend Africa and African traditions. And I dream in French, and I write my scripts in French. Mm-hmm. And I live in Sweden, and I speak English. And my kids was born in Paris and in Uppsala here, and they are speaking Swedish, English, French, better than my language. And when you ask to my son, where are you from? You'll say Burkina Faso, without hesitation. And what does that mean? This is my big question, and I have any answer. And I try to make films to find an answer somewhere. Before we get to what the film was, because you said a very fascinating thing, you said you are a griot. What is that? A griot is a kind of memory for the society. In our oral traditions in Africa, we didn't write our stories. There was no library. And the griot was a kind of human library who had to give the story to the people. And I'm coming from this family, and my grandfather had to know all the story of my society, and he had to give it to my father, and my father had to give it to me, and I had to tell it to the future generations. This was my traditional function, and now I'm trying to make it with cinema. But in the old times, they used to say that when an old man dies, it's like a library burning, because he is going with a lot of knowledge and a lot of memory of stories. But nowadays, I can say that I'm a kind of new griot, and the libraries maybe will stop to burn, even if there's not a lot of books in it. How much can you tell, because there are some people connected to, and I appreciate the fact that it's a ongoing process now, can you tell us something about the story? Yes, the story is about a Gambian woman. Do you want me to make a summary of this? It's up to you. And your producers are here also today. Yes, my producers are here, and I'm very proud to have my producers in the room here, and I'm also very proud to have a Swedish producer. This is very important for me, mm-hmm. because I spent 6 years in Sweden, and I didn't want to make a film here because I didn't know how to make a film by writing in French here in Uppsala. And one day I was lucky, and they called me from a Swedish production, and they wanted to work with a French-spoken filmmaker, because there is a filmmaker, Jens Assur, he's a photographer and filmmaker. He was making his film, and he needed an assistant who can speak French, and they called me. And yes, it was a very big surprise for me, because it was a very good experience, the work with Jens Assur. I met the assistants, and I played in the film also. But the most important thing for me was the production company, because I met some people who speaks French, and they was crazy enough to ask me to write in French. So I made this script in French, and we translated it in Swedish, and it was a big opportunity for me to try here in Sweden to make a film. Otherwise, I couldn't. And now about the you've been avoiding the question. I wasn't gonna ask you, but yes, it's about a Gambian woman. She's around 50 now, years old, and she have
a son with a Swedish man, but the father passed away before the kids come in life. If you don't understand my English, you can stop me. I will try it in Swedish. So the son is 20 years now, and the mother is 50, and they are living together, and the mother spent all her life to take care of her son. But now the son is 20, around 20, and he wants to be free because the mother is too much on him. All her life is her son. The son say, now it's okay, mama, I can manage myself. And it was a crisis for her because she realized that she's just alone. And she decided to return back home. And the son said, but your home is here, mama. You are not from Africa anymore. But it was not possible for her. She returned back home. And of course, she was lost because it was not possible. She was not from there anymore. And the son went to take her back to Sweden. And when the son arrived in Banjul, the mom said, okay, thank you, we can go back home together. And the son discovered Africa and he said, no, mom, I will stay here. You must go home. Wow. That was the simple pitch I heard. And for me, that pitch is so simple, but it contains the whole universe of stories and ideas and relationships. So I guess that's maybe some part Griot coming in and shaping that story into such simple fashion. Maybe. Maybe. Yeah. Let's move on. Det här om kreativa strategier. Valerie, du som skriver. Och nyligen så skrev du en text som handlade om trend. Men handlade om trend inom ras. Att det är trendigt just nu att vara icke-vit i Sverige. Hur tänkte du när du skrev den texten? Jag skriver ju krönikor på Nöjesguiden. Så det ska vara lite nöjesrelaterat, vilket det var. Så att det bara är det att man märker att i och med kanske de så här röster som har lyfts så här de senaste åren, som har varit med personer som rasifierar, som har tagit plats i det så här offentliga utrymmet, samt att typ så här hiphop har blivit trendigt att lyssna på igen och sådana saker, så har det också blivit lite trendigt att vara blatte av olika slag liksom. Men precis som med alla trender så dör ju de ut en vacker dag, och då kanske inte vita personer längre vill ha cornrows och twists. Och då blir det jobbigt för alla svarta personer som har det, för att vi inte orkar vakna upp med så här kort hår för att det har krullat upp sig. Men jag tänker också på, om man ska se det ur så här kreativa strategier, så tänker jag också att man kan utnyttja att vi lever i en pissig värld. Genom att så här, när det ändå finns, om nu finns det ändå ett visst intresse, det är till exempel möjligt för er att, och för dig Baker, liksom att anordna den här dagen på Svenska Filminstitutet, vilket det kanske inte hade varit för 10 år sedan liksom. Att man då kan ta liksom, den välvilja som finns, även om den kommer från ganska dålig plats, att göra någonting nytt. Ifall nu vita personer i Sverige tycker att det är häftigt med svarta, så kanske vi kan lura dem på lite pengar och göra några feta filmer som vi mår bra av att titta på. Där har manustävlingen som vi ska prata om. Ord och inga visor. Men jag tänker också, alltså, precis när du pratar om trender, men då är det ju som du säger, sådana saker som liksom anses lite hippa och coola, musik, alltså man kanske får spela på en klubb eller någonting. Men ser du liksom samma trend på andra ställen, typ i andra delar av vardagen? Nej, alltså... Det är ju väldigt begränsat. Det är ett begränsat utrymme som man ger, som också är liksom lite det här exotiska facket. Och det är ju ingenting som kommer vara, men det är samtidigt kanske ett utrymme som man kan ta och göra någonting som kan vara beständigt. Mm. Typ att vi tar oss in i rummen och sen så åker vi inte därifrån där de tycker att vi är fula i våra cornrows. Och jag tänker att det är så här...
att vi också kan ta liksom tillfället att göra historier som tilltalar oss. Och sen så kommer säkert personer titta på dem av olika anledningar. Och liksom när jag tittar på en film med svarta personer så har jag kanske en annan utgångspunkt och jag får ut lite andra saker av det än när en person som inte är svart och säkert en person som är vit tittar på det. Mm. Så tänker jag att man har liksom olika ingångsvinklar. Men vi kan ändå liksom ta det intresset som finns och göra någonting som är bra för oss. Mm. För du har ju varit med och skapat rummet som ett utrymme. Tror du att det hade, alltså är det också för att den trenden som är nu, att många ögon har riktats, för rummet har ju fått väldigt mycket uppmärksamhet. Har det också att göra med att det är den här trenden just nu? Jag vet inte om det var så att rummet var en trendstarter. Nej, men alltså, jag vet inte om rummet finns till för att det är trendigt att vara blatta. Jag tänker att det är tvärtom som rummet finns till. För den finns ju till för personer som rasifieras. Sen så är det en öppen hemsida så alla kan ju läsa vad som står. Men det är inte vår målgrupp och vi, ja, det är inte det som vi tar ställning till. Liksom. Mm. Jag förstår din fråga rätt. Mm. Men Lulu, du som är konstnär, upplever du att det går trender, om vi pratar om trender inom ras, och om man då tänker på vad som liksom, vad som får ta mer utrymme också inom, som, för dig som konstnär, finns det sådana trender att förhålla sig till? Det är så, ja, Sverige och internationellt ser det olika ut kanske, men trender finns det väl i form av att den postkoloniala diskursen hamnade i konst, samtidskonsten vid ett visst tillfälle internationellt och långt senare i Sverige kanske, men så visst på något sätt så öppnas det ju rum. Sen finns det ganska konkret också. Jag kommer ihåg att när jag hade slutat konstutbildningen i Etiopien och flyttade till Stockholm, då var det ett sånt här år när väldigt många nationer runt om i Europa hade mångkulturår. Och då fanns det ju pengar för att visa konst och verk och göra utbildningar på vissa teman. Så att då var det, jag tror att jag har en liten samling hemma arkiverat på inbjudningar till utställningar över hela Europa på det här temat. Så visst går det trend på olika sätt. Det går också liksom kulturpolitiska liksom drag i det där. Ja. Jag tänker också för dig, Teresa, med filmen som vi fick se bitar ur här. Är det någonting du tar in i din, alltså i förberedande arbete, vad du väljer att fokusera på, vad som kanske just nu faktiskt vill lyftas, om det finns ett intresse för det här perspektivet, ett nyare perspektiv av att se Afrika liksom ur det perspektivet som du lyfter? Har du med dig liksom i, när du planerar vad du ska göra härnäst? Det beror på. Ja. Nej, men det beror på vad det är för projekt såklart alltid. Med Taxisister så då utgick jag från att jag ville se mer vardagsskildringar från kontinenten Afrika. Så att då så utgick jag från det och sen så skypade jag med en kompis i Senegal. Jag ville också berätta en kvinnas historia, för det tyckte jag också att jag såg för lite av. Och efter vi skypat så, eller vi kom, hon berättade för mig om Taxisisters, så blev jag jätteintresserad av det fenomenet och åkte dit och träffade alla taxisystrar och blev kär i Bori och filmade. Så utifrån det så var det faktiskt var det så jag jobbade. Men det är jätteolika beroende på vad det är. Ibland är det bara liksom en känsla man gör och sen så ser man efter vad det är man har gjort. Mm. Om inte, ja. Mm. Mm. Absolut. I just want to say something about Teresa's work, if I can. Yes, sure. I think it's very interesting because I know very well Teresa's father in Burkina Faso is a kind of uncle for me. Eh? But the thing interesting for with those kind of filmmakers. For me, I am an African filmmaker. I call myself an African filmmaker because I was born in Burkina and I grew up in Burkina and I came in immigration in Europe. So I have a kind of African perspective. But when I look at the film, this clip, just now, like a Burkinabe, because Teresa is also from Burkina Faso for me. And
a point of view, a perspective is very rich for me, like Burkinabe, because I would not see those girls fighting in the same perspective than her, because she's also Swedish, and this double quality is very interesting, both for Burkina and for Sweden. This is a kind of richesse, come on, say. A what? I'm sorry. Richesse. I don't know how to say richesse in English. Ah. Eh? What's it? Rikedom. Rikedom. Yeah. Alla kunde det utom jag. Alla var så rikedom. Okay, tack. But I think it's very important to have this in the conscience. Mm. Yes, that it's very rich to be both in the two parts, because the perspective is particular, and it the perspective can be useful for both parts, and it's unique, a unique perspective, and I am very proud that she makes films in Burkina Faso. Mm. Absolutely. Jag frågar dig, Lulu, där ni pratar om det här dubbla perspektivet. Hur arbetar du med perspektiv? Särskilt den här filmen som går runt och runt. Och bara tänker... Jag arbetar ju väldigt mycket med det rent konkret i hur jag bygger upp mina filmer och installationer. Mm. Men jag tänker också att det här dubbla perspektivet är ju intressant. Och man blir ofta... Så där, förklara, ditt perspektiv är så intressant. Kan inte du berätta något mer? Men det kan vara också förvirrande, därför att betraktarna finns i olika typer av miljöer och lägger på, så att säga, en tolkning. Så du befinner dig aldrig tillsammans med människor med de här dubbla perspektiven, förutom i vissa väldigt specifika grupper av kulturproducenter som alla har samma erfarenheter. Vilket innebär att man tvingas också någonstans förhålla sig till översättningar. Om jag skulle använda en retorik som är vanlig här, så skulle jag säga att jag gick en konstutbildning i 4 år i ett separatistiskt rum. Men det var en konstutbildning i Etiopien. Alltså, när jag visade mina verk i Sverige första gången, som jag gjorde under den tiden, så använde jag mig av svarta skådespelare. Men det var inget tema, utan... Det var självklart. Så att, naturligtvis så flyttar man sig också i olika världar som inte nödvändigtvis... Den där blicken följer inte med. Och det är ju intressant med de där dubbla perspektiven. Men jag vet inte vad du tänker om det. Vi talar om att det finns en internationell samtidskonstscen kanske. Och det finns liksom en internationell publik där ute som ska kunna... Liksom, öppna upp något slags dubbelseende, därför att projektionen är dubbelseende, men så är det ju inte heller. Jag tänker också på den här när det var liksom de två männen som pratade med varandra om tuppen och det var svensk dubbning. Vad ville du liksom, vad är budskapet med den grejen? Varför lägger man de här svenska rösterna på? Jag tror att jag jobbade med det på olika sätt, just därför att jag upplevde en stor, märklig, förvirrande förskjutning efter att ha jobbat i 5-6 år i Etiopien och ha en samlad liksom, gruppverk därifrån, och flyttade hit och började jobba här och visa de verken i Europa och hur folk såg dem på ett annat sätt och vad man hamnar i för situation att förklara saker. Och då var jag tvungen att inlämna idéer om översättning i mitt arbete. Och dubbningen är just en sån där fysisk upplevelse av språk. Varifrån kommer en röst? Vad är kroppen? Vad säger kroppen? Vad säger språket? Vad händer i en översättning? Vad kan man inte låta bli att säga med sitt språk, med sin röst och så vidare? Så att, på olika sätt har jag väl jobbat mycket med det. Valerie, ditt skrivande... liksom vilka kreativa strategier du har, för att jag tänker att idag så skriver du mycket om just de här sortens frågorna, om rasism, om intersektionalitet, feminism och så vidare. Har du liksom en tanke att du vill sluta skriva om det någon gång och börja skriva om något helt annat, typ så här blommor, men idag så måste du skriva om
lite som Athena eller? Att jag pratar om lite som Athena. Jo, absolut. Jag gillar egentligen att skriva typ kärleksdikter. Men det finns inte sånt stort efterfrågan efter det just nu. Och kanske inte heller så bra. Men att jag tänker att absolut är det ju så, och att det blir ju så tråkigt efter ett tag att man måste prata om vissa saker. Men jag tänker också, om man ska återkoppla till det tidigare samtalet som var här, det här med att prata om man är, att man kanske som skådespelare bara ska behöva säga, men jag vill bara prata om mitt skådespeleri och inte nämna att man är svart. Men problemet är egentligen inte att man är svart, och jag förstår inte varför man skulle behöva ta bort att man är svart. Problemet är ju att man ges mindre utrymme på grund av det. Och att det liksom ofta ses som någonting negativt, som att det ska vara någonting tråkigt att behöva prata om ens specifika erfarenheter som till exempel svart. Jag tycker egentligen att det är kul att prata om, alltså så här, varför skulle jag vilja prata om hur det är att ha limblont hår och typ oroa mig över att det kanske inte har volym? Det har jag aldrig varit med om, varför ska jag behöva prata om det? Jag vill prata om mitt hår istället. Och problemet är ju bara det att medan vissa historier anses vara universella och intressanta för alla, fast de bara berör en fåtal, så görs inte andra historier det. Alltså att vara svart anses inte vara en universell erfarenhet av att vara människa. Och jag tänker också så här, på någonting som jag skulle vilja se här i Sverige, är just att vi också har väldigt många personer som då slarvigt brukar kallas typ andra generationens invandrare. Till och med tredje, inte fan vet jag. Och att jag skulle vilja se, precis som ni har pratat om, det så här dubbla perspektivet. Att det finns väldigt många här i Sverige som till exempel är som jag. Alltså som att man har en förälder som är från ett afrikanskt land som man inte riktigt har... Alltså jag är inte uppväxt i Uganda, jag har liksom inte jättestor connection till Uganda, men... Och Sverige är mitt hemland, men jag är ju samtidigt inte 100% en del av Sverige heller. Och också så här, många gånger kan det ses som någonting väldigt negativt och jobbigt, och det kan ju vara jobbigt. Men det kan också vara någonting ganska härligt för en själv, att man har en möjlighet att resa också i och så här, olika länder och känna sig lite hemma överallt, för att man inte riktigt är hemma någonstans. Och jag skulle vilja se mer filmer om det. Alltså mer berättelser som utgår ifrån den blicken. Mm. Som Banjul kan. Ja. Ja, men för jag blev jätteinspirerad när jag hörde om din film. Och det är så sjukt för att, att det är typ första gången som jag kanske hör talas om någonting liknande. Men det perspektivet. Och det egentligen borde ju vara skitvanligt att man ser sådana filmer, eftersom det är ändå en ganska vanlig erfarenhet för många personer. Men tänker du då att förutsättningarna för att kunna skapa en sån sorts story, om det skulle vara en film eller något liknande, för många som, ja, till exempel jag själv då, som man är liksom född och uppvuxen i Sverige men ändå upplever ju såklart rasism och så vidare, även om man anses som svensk och så vidare, alltså hela, alla de frågorna. Men tänker du då att för att kunna skapa det så ska man ju inte då se sig själv som det här, ta bort det svarta, utan att verkligen... erkänna det med sig själv och göra det till sitt eget? Jag menar, alltså, jag tänker så, om du skulle göra en film eller typ ett radioprogram som inte var ett intervjuprogram liksom, utan en eget berättande, så har man ju så här sitt egna, alltså sättet som man själv rör sig på i världen. Alltså för dig, när du ska kamma ditt hår på morgonen, så vet du att du till exempel inte ska kamma det på morgonen med torrt hår, för det går inte, eller blir konstigt. Att man så här har... Det är ju en självklarhet, det är ingenting du behöver förklara. Och i den filmen så skulle inte du behöva förklara det. Rasismen till exempel behöver inte vara ett huvudtema, men det är ändå någonting som kan komma med. Jag tänker på så här, den 90-2000-talsserien, den amerikanska Girlfriends. Som, alltså den har jag ju sett nyligen, växt upp med Lantis TV, så jag hade bara 1, 2 och 4. Att det var så här, alltså det var fantastiskt för mig då, och då var jag ändå vuxen, att se så här en serie som är... ganska så här, den är ju så här lättillgänglig, den är inte jättedjup eller så på vissa sätt. Men där det ändå så här är frågor som tas upp som är väldigt, alltså som verkligen drabbar en, eller saker som man själv har funderat på, men som bara diskuteras fyra tjejkompisar emellan, medan efter att man typ pratat om en kille som är ful typ. Och jag skulle vilja se mer sådana svenska skildringar också. Om killar som är fula. Det finns många. Mm.
Men så då kan man alltså se det som en, liksom en kreativ strategi eller som en möjlighet att det finns just sådana luckor att fylla, just att representationen är så skev som den är idag, att försöka hitta inspiration i det istället. En sak som vi pratar om också är att den här dagen heter ju Black is the New Black. Att det är ju en modeterm. Någonting är det nya svarta. Vad finns det för faror sen med, alltså när vi kommer dit än, att Black is no longer the new black, någonting annat är the new black. Vad händer då? Är det någon av er som har funderat på så här, hur man hamnar i ett rum, kanske Teresa exempelvis, tror du att det kommer liksom, är det en stund nu som du har möjlighet att göra de här berättelserna? Eller nej, känner du att... det tror jag. Alltså, jag vet att jag reagerade på det namnet faktiskt. Ja. Att jag blev så här, eller mer. För att jag kände just att det inte bara är nu, utan att, jag vet inte, eller, ja, det handlar ju också om så här att jag ser inte på det jag gör som, eller jag vet inte, jag har inte tänkt på det, men hade min första reaktion var, hade du kunnat gjort dina filmer för 10 år sedan? Hade du funnits ett intresse för det? Perspektivet? Jag, nej men jag tror att jag vet att mycket har hänt och jag ser bara när jag gjorde Taxi Sister för, vad var det, det var ju ändå några år sedan. Så känner jag redan att det finns ett annat intresse och kanske lättare att få finansiering till en film som inte är som är i Burkina Faso. Så att det, jag märker ju redan nu att det har blivit skillnad, men just när jag kom till det namnet så är det mer så här, jag vet inte, ja, jag ska tänka på det. Nej, men det kopplar lite grann till det du pratar om, att just nu så är det tufft och häftigt och så. Men något tillfälle så kanske det inte är så tufft och häftigt längre. Och alltså, vad jag tror har vi... det är det. Jag tror inte det kommer så här, en dag kommer inte vara tufft och häftigt. Jag tror tvärtom att folk kommer förhoppningsvis öppna upp ögonen för så här, men skillnaderna är inte så stora. Och då är det mer, då spelar det liksom inte, förhoppningsvis i slutändan så, eller jag vet inte i slutändan, men man hoppas ju på att det inte är något. Att det skapar medvetande, att det skapar så här, att man ser varandra, man inte ser färg bara, utan att man går vidare liksom. Vad tror du? Men jag tänker också att det kan vara så här två parallella linjer, att dels så har vi så alla cykler som går med vad som är, och då kanske svart är trendigt ett tag, och då kanske man anordnar olika liksom, festivaler eller liksom har så här tema grejer som inte är beständiga. Men samtidigt så också så flyttar vi som är svarta fram positionerna, och alltså det är väl målet att vi ska ta oss in i rummet så att vi inte kan vara en trend utan är beständiga och liksom inte behöver ha massor med temadagar om det heller. Men sen så tänker jag också att ska säga, jag kan skippa, jag ska fundera lite till. Det var ingen kritik till det. Nej, det var inte så jag tog det. Utan ja, nej, men vi har ju jag vet att till exempel anledningen till att jag, den här filmen som är nu, det är ju liksom förhoppningen att man inte ska titta på tjejerna där, utan man är en del i gänget direkt, som när man kollar på Girls och som när man liksom, att man mer och mer kan förlika sig med att det där kan lika gärna vara jag eller min syster eller hon på mig och min moster eller vad det kan vara. För jag tänker också, det var det jag skulle säga, att det är så här, även om det kanske går trender då i det här majoritetssamhället, att det kanske är trendigt ett tag med svarta personer eller äta en viss typ av mat eller något, så är ju personer som är svarta hela tiden, varje dag, på kvällen, på morgonen, mitt på dagen. Och alltså det handlar ju också om att vi själva då på något vis ska göra det arbete som vi vill se. För jag har väldigt svårt att se att andra kommer göra det åt oss. Liksom. Och sen också backa upp de initiativen som finns. Men alltså, det var absolut inte att jag såg det som något. Jag håller med. Men jag tänker också, där ni, i den här filmen Banjul, när sonen åker tillbaka och upptäcker att han vill vara kvar i Gambia. Och jag menar, idag så har vi tagit del av Afripedia, vi kommer senare också prata om till exempel Fonko, som också visar att liksom, till exempel musiken, att det, framtiden sker i Afrika. Hur tänker du kring det här med att liksom åka tillbaka? Tror du att det kommer att bli så att folk kommer vilja göra det? I'm not sure I understand good question, but I will try to answer. Should I take it in English? Maybe. Yeah.
I was just thinking about the concept of the sun going back to Africa, because today we see so much like documentaries about the music and the art scene in Africa being the future of so much cultural happenings, and you about the sun going back and then discovering that he wants to stay. I just want to know, like, your thought about the going back sort of thing. Do you... But where is back? This is the question. This is the big question. Where is the back? I don't know. I think in Banjul, the fact is that the son is looking for something. He's looking for something in his life, and he will find it in Banjul. But it's not because it's the back or not back. It's a question of survival, of living and being well with himself. And you know, the tree, the roots of the tree are going directly under the tree. The roots cannot go anywhere else. So this, how can I find the back? There's no back. The back is a kind of just it's a man idealism. To the idealism. Yeah. But our back is our own épanouissement. Now I mix all the languages. Yes. Lulu, vad tror du? Vi ser väldigt mycket som händer nu på kontinenten. Häftiga rörelser, nya saker, uttryck, kultur. Är det någonting som du tror? Ja, det finns ju naturligtvis jättemycket. Mm. Jag kan ju Etiopien. Det är dit jag pendlar back and forth. Mm. Men och där är ju allting precis som det alltid har varit, samtidigt som ingenting är detsamma när man har varit borta 3 månader. Det är liksom enorma moderniseringsprocesser. Mm. Och det är väl just det som jag tänker, en av de sakerna jag ser återkommer i samtidskonsten, det är just diskussionen om modernitet. Mm. Och om det här minnet och om historia och framtid och hur de blandas samman. Och hur man kan läsa i stadsbilden av de här nya villorna som är på väg upp med lån från USA. Som fortfarande ser ut som ruiner innan de är klara. Och gamla monument från Megistotiden som står kvar och talar om tidiga utopier. Och det är mycket av den här sammanblandningen av historia och framtid. Och vad är modernitet? Vad händer med oss? Som väl finns på... liksom, på kartan någonstans. Och sen är det samtidigt så märkligt att på de 15 åren jag har varit verksam i Etiopien så är det fortfarande samma jävla konstnärer, samma jävla ansikten, samma jävla måleri, samma jävla... Ja. Så att de där sanningarna är samtidigt parallella. Så tänker jag på en sak till som jag märker att jag sitter och funderar på. Det är att vi pratar ju väldigt mycket om kulturproducenternas verklighet och förutsättningar och möjligheter att uttrycka. Så jag märker att jag som jobbar med film, där jag liksom någonstans tänker mig att jag skapar filmen i betraktarens huvud, måste fokusera väldigt mycket på min publik. Men jag är kvar i det här att jag kan röra mig, jag har det här, det här finns möjligheterna, men publiken sitter fast på olika platser. Och hur ska jag arbeta, det här är en fråga som jag funderar på nu, hur ska jag arbeta utan att det läggs någon slags mjölkfilter över mitt arbete där jag tvingas representera någonting, förenkla kontexter som är otroligt mångfacetterade, eller helt enkelt översätta de här fina detaljerna som inte alltid uppfattas när man inte... Så, hur talar man till liksom en total publik och, utan att förlora någonting? Ja. Så, och hur gör man det? Ja, jag vet inte. Det är ingen som fattar någonting. Så att, nej, ja. Men är det en sån sak? För jag tänker, jag menar, rummet
som du sa, där vänder ni ju då, liksom rasifierade personer som skriver för rasifierade, även om vem som helst får ta del av det. Är det som en kreativ strategi att ha det enskilda rummet för att sen också orka med på andra sätt nå ut till alla, vem som helst? Mm. Jag kan säga en sak med rummet är ju så här att vi har ju försökt ha lite riktlinjer med de texter vi publicerar, även om vi inte alltid har jättelång tid att vara så här, jobba redaktionellt. Men att det är så att det ska vända sig till en annan person eller en läsare som rasifierar, så det behöver inte vända sig till alla personer, men liksom, det ska inte tala till en vit läsare. Och det är egentligen ganska enkla, det är ett enkelt direktiv och det är jättesvårt. Och det hade vi även det problemet när vi skrev vårt manifest tillsammans. Liksom. Då hade vi funderat på det länge och vi jobbade mycket mer än när vi skrev manifestet. Just för att det är så himla invant för mig då som uppvuxen här i Sverige att jag alltid vänder mig till en vit publik by default. Liksom. Och det är någonting som jag måste öva bort att sluta göra. Så jag tänker lite på det. Att det inte är alltid så lätt för alla personer att göra det utan att man måste öva fram det. Men ser du det som en motsättning mot Elulusa då, att du är snarare van vid att alltid vara tvungen att ta in alla och att då helt plötsligt... Nej, men jag tar ju inte in alla, jag tar bara in vita personer då. Det är inte alla, utan det är ju bara några få då, som jag riktar. Alltså automatiskt när jag gör saker så blir det från det perspektivet om jag inte försöker att hindra mig själv. Och nu när jag har kontemplerat över det länge så kanske inte är så längre på samma sätt. Men det var ju så... innan jag fick liksom upp ögonen för det. Ja, det är jätteintressant och det känns definitivt som att just det som du nämnde, alla de historier, eller som ni alla nämnde på olika sätt, alla de historier som man har om man utgår från sig själv, alla de liksom komplexiteter, där finns ju verkligen berättandet. Ja, det är oerhört fascinerande att höra de här olika rummen och strategierna. Och det är det lite grann som markerar, när jag pratar med folk så känns det som att det är det lite grann som är typiskt, om det finns någonting som är typiskt, att det hela tiden är ett både och. Och det är inte liksom antingen eller, utan man måste göra både och. Det finns en dubbelhet hela tiden i det. Hur man förhåller sig, vem man förhåller sig till, hur man för sig, hur man kommunicerar hela tiden. Så där. Kan det vara en styrka i, när man arbetar, liksom, att man faktiskt gör det också? Att man faktiskt hela tiden har det, den approachen, liksom. Eller? Ja. Absolut, det är ju intressanta frågeställningar, jämförande studier av mänskligheten. Ja. Men absolut är det ju en styrka och någonting som är intressant att arbeta med och... ja, jag tappade bort frågan och svaret samtidigt. Men, det var ingen fråga, det var ett påstående. Ännu ett. Ja, precis. Ja. Jättebra. Vi kan röra oss vidare. Vi har ju nästa programpunkt egentligen som vi skulle kunna gå till. Ja, precis. Vi, halvt. Jag tror vi ska ha lite break. Ska vi ha en break? Ja, nu är det lunch, så är det. Till lunch. Men vi tackar ju självklart våra panelister. Okej. Hallå, hallå, hallå. Hörs jag? Ja. Hallå. Ja, hoppas maten smakar bra. Va? Var det någon som sa ja? Ja, hörni ni, vi har kommit fram till den delen som heter konstnärliga möjligheter. Vi ska prata vidare med inbjudna gäster. Vi kommer också få ta del av ett performance, för jag ser att ni har ju fått papper i händerna, så ni ska få vara delaktiga här. Innan vi går vidare till allt det här spännande så har vi en tråkig nyhet för angående dagens program, som du får säga. Jag får ta den tråkiga nyheten. Ja. Det är så här att vi har ju Taisa Lasse med oss på programmet. Hon har fastnat i Paris på Charles de Gaulle. Och hennes plan, hon kan inte komma hit helt enkelt idag. Däremot så håller vi på att just nu, medan vi pratar under dagen, så håller vi på att arrangera ett alternativt rum där vi kan få höra henne. För hon vill jättegärna träffa alla er och hon är jättemån om att vara här.
Så att hon gick med på att vi gör ett rum imorgon. Vi vet inte riktigt var och när, men ni är absolut allihopa välkomna. Hon är fantastisk. Och ja, så blir det idag. Men eftersom det är så god stämning här och alla mår bra, så tror jag att vi kan göra den här bra, den här dagen riktigt lysande, vi som är kvar här. Och så ja. Vi kommer med mer information under dagen. Mm. Ja, men just nu då, konstnärliga möjligheter. Vi ska få höra hur de här olika kulturutövarna som vi har bjudit in, vad de upplever att de har för konstnärliga möjligheter, hur de har valt att ta tillvara på dem. Och först så ska vi få ta del av det här, detta performance. Vi har bjudit in regissören, skådespelerskan och såklart då performanceartisten Francine Agujalou som sitter här. Tidigare år så hade Francine en pjäs som hette Revenge som man kunde se på Turteatern här i Stockholm. Den här pjäsen handlade om att utmana vithetsnorm och att lyfta normkritik in i den svenska scenkonsten. Francine belyste olika maktstrukturer, pratade om strukturell rasism. Och jag kan tänka mig att det är något liknande som vi kommer få ta del av just nu. Så varmt välkommen upp, Francine Agujalou. Tack! Hej. Mitt namn är då Francine Agujalou och vi ska bege oss på en resa tillsammans. Ni kan sätta på bilden. Hej. Det känns underbart att vara här och jag hoppas att ni känner likadant. Det känns oerhört kul att se så himla många bekanta ansikten här också. Hej, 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 hej. Jag tänker att vi är i ett rum med väldigt många människor som gillar att kommunicera och mötas. Så vi ska börja med det. Jag tänker att vi gör helt enkelt så här. Jag vill att ni tittar runt er, den som sitter till er högra sida, till er vänstra sida. Sen så vill jag att ni fattar tag om deras händer. Skulle det vara så att någon av er på grund av funktionalitet inte kan medverka i det, så vill jag er att ha överseende med mina instruktioner nu. Men om det inte är så som är fallet, så förutsätter jag att alla är med på det. Också om någon av er har petat i näsan eller något och det känns obekvämt för att ni har sett den personen göra det, så kan ni lägga armen omkring den personen. Så. Nu kan ni blunda. Jag kommer gå igenom en cirka 4 minuters lång avslappningsövning. Kan sätta på musiken. Blunda. Föreställ er att ni blir tyngre och tyngre i kroppen. Känn hur huvudet lossar från axlarna. Känn hur era ben blir som tunga trädstockar. Föreställ er nu att ni befinner er på en strand. Och på den här stranden så är ni ensamma. Ni är inte i en biografsal i Stockholm på Filminstitutet, utan ni är på en strand. Det är soligt ute. Ni känner en liten vindpust längs er högra kind. Ta in nu omgivningen. Nu vill jag att ni fokuserar på er andning och andas in igen.
ut genom munnen. Det kan sättet göra det här högt, så att du tydligt hörs. Härligt allesammans. Härligt. Känner ni att ni får knälla stranden? Upptäck att vi inte är ensamma, utan vi är omgivna av kärlek. En extremt varm kärlek som kommer emot er. En kärlek som ni hade känt innan. Och att ni när ni böjer ner för att titta ut för vattnet, att ni ser själva där. Att vi får ett möte med er själva på den här stranden. Det känns så härligt att vi möter sig själv. Andas in. Andas in. Andas in. Andas in. Lämna era bekymmer. Ni behöver dem inte längre. För ni har funnit er själva. Härligt. Håll så här ögonblicket du har. Och man är rätt att ni har er själva. Att ni har er kropp. Och har ni dina armar? Har du dina ben? Dina böcker som du använder varje dag. Har du något med dig idag? Det är viktigt för oss att ställa sig själv. In. In. Jättebra! Jättebra! På den här stranden då också, så kanske ni ser andra saker som ni gillar. Ni kanske ser sköldpadda. En fågel som flyger där bort i horisonten. Så har den här fågeln besvär. Är den liten, den stor, har den långa vingar, har den korta vingar? Fokuserar hon nu verkligen? Så kan ni öppna era ögon. Fantastiskt! Bra jobbat allesammans! Det var väl härligt, eller hur? Nu kan ni ta fram era papper som ni fick när ni kom in där. Och som ni ser på dem så står det: jag upplever friktion i mitt liv. Och här är det meningen att ni ska fylla i med ert yrke eller det ni sysslar med som mest. Kanske är ni här i representation av att vara skådespelare, kulturarbetare, dansare, vad vet jag. Fyll i då där uppe. Om det är så att ni inte har någon penna, så kan ni jättegärna låna från någon som sitter bredvid er. Eller så har jag en penna här. Så det går jättebra att komma fram och låna den här pennan om ni saknar en penna. Så, jag ger ett litet ögonblick för det. Alltså, om ni upplever friktion i era liv som någonting, på grund av normer kring etnicitet kanske, om det händer ofta, ibland, sällan eller aldrig, så vad är vanliga för liv? Om ni känner att ni är klara med det, så kan ni jämföra med dem ni sitter bredvid, både till höger och vänster. Vad skrev den personen? Skrev den likadant som du, eller skrev den någonting annorlunda? Mm.
Jag blir inte läst
som enbart kvinna eller man, eller jag identifierar mig inte som något av dem. Så alltså inte vilket fysiskt kön jag har, utan vilket estetiskt kön jag har. Jag upplever friktion i mitt liv som på grund av normer kring sexualitet. Hur många upplever så ofta? Hur många upplever så ibland? Hur många upplever så sällan? Och hur många upplever så aldrig? Jag upplever friktion i mitt liv som på grund av normer kring klass. Hur många upplever så ofta? Hur många upplever så ibland? Sällan och aldrig. Jag upplever friktion i mitt liv som på grund av normer kring kroppsstorlek. Hur många upplever så ofta? Hur många upplever så ibland? Sällan. Aldrig. Jag upplever friktion i mitt liv som på grund av normer kring trosbekännelse. Hur många upplever så ofta? Hur många upplever så ibland? Sällan och aldrig. Jag upplever friktion i mitt liv som på grund av normer kring föreställning om ras. Hur många upplever så ofta? Hur många upplever så ibland? Hur många upplever så sällan? Och hur många upplever så aldrig? Ja, det var lite tankeställare det. Så jag tänkte att vi har två moment kvar. Vi har ett moment där jag säger en sak som jag vill att ni upprepar efter mig. Så om jag säger hej så vill jag att ni säger hej. Jag kommer säga det här bitvis, men ja, ni får hänga med. Skulle det vara så att ni inte förstår eller överhuvudtaget inte talar svenska eller på grund av funktionalitet inte kan vara med, så ber jag er att ta överseende med mig nu. Men annars så förväntar jag mig igen att ni deltar. Jag lovar dyrt och heligt. Att jag ska göra allt i min makt. För att motverka. Strukturella förtryck. På min arbetsplats. I samhället. Och i mina relationer. Om inte, må jag aldrig få något stöd beviljat. Må alla mina projekt vara underfinansierade. Må de drabbas. Och må det alltid förekomma missförstånd i mina relationer. Härligt! Tråkigt sådär, man blir lite stel i ryggen.
Så jag tänker att nu som möjligt att ställa upp kan ställa upp. Vi ska göra en liten fysisk övning här. Jag kan börja med att följa mina instruktioner och sen tolka fritt. Jag ska bara ta lite vatten. Du kan sätta på sista låten där. Sådär, du kan ta fram er högra hand och vinka med den. Och så kan du vinka långsamt från ena sidan till andra. Vinka nära ansiktet. Du kan gunga höfterna fram och tillbaka. Du kan ta fram andra handen och vinka med den också. One bad bitch here got to go. One bad bitch, you got to go. Bra, det gick ihop det här.